Okej, YouTube, idag vi är faktiskt gäster på hemmaplan. Vi är faktiskt i Stockholm idag. Vi har faktiskt ingen riktig plan idag, om jag ska vara ärlig med den här vloggen. Utan jag här, vi ska gå runt i stan, vi ska upptäcka lite nya ställe. Just nu sitter här utanför frisörsalongen. Jag har precis fixat mitt hår och jag har lagt en fade. Det var på tiden. Fåglar, de har försökt bo i mitt huvud under den här tiden, men nu de kan inte flytta in längre. Grejen med Stockholm, det är så stort så man hinner aldrig. Trots att jag bott här så hinner man aldrig upptäcka alla ställena. Så idag vi ska faktiskt boka av Södermalm. Och vi ska visa er väldigt många bilder därifrån. Så häng med. Första stopp, Scandinavian Photo. Vi ska byta Gorilla Pods mot den här. För min Gorilla Pods, den är lite trasig. Vi köpte den på Blocket, ganska billigt. Och nu den är bäst före datum, den har taggat. Det är för länge sedan. Så nu ska vi öppna den här och byta. Nu är vi tydligen i Slussen. Ni som vill ha bra utsikt över Stockholm, ni ska ta er till det här stället vi ska till nu. Det är inte jättekrångligt att komma hit faktiskt. Man kan ta sig hit med tunnelbana, lite promenad och sen så hamnar man här. Nu har vi gått hela vägen upp på den här bergen. Och här man ser ut över hela Stockholm nästan. I alla fall stan. Stockholm är stort. Här är ni som har guzzar, ta med er guzzar hit upp. Chilla till er. Ni som inte har guzzar, jag vet inte vad ni ska göra alltså. Ta med grabbarna. Chilla med grabbarna alltså. Vi har gått en hel del idag, så nu vi har tagit paus. Vi är på Götgatan. Tagit lite Espresso House som ni ser. Nu vi ska dricka den här och sen ska vi upp på benen igen och röra på oss. Sen fortsätter vloggen såklart. Okej, vloggen, mycket god fika. Och nu vi väntar på en kompis här vid Norra Torn. Ni som har lite pengar över, kom hit och köp en lägenhet. Ja, vi har den här kompisen, vi ska spela lite brännboll, ha lite kul. Okej, vloggen, det är dags för brännboll. Jag minns vi är på Gärdet faktiskt. Jag minns när jag gick i Solna gymnasiet. De skickade oss tidigt på morgonen. Vi skulle vara här, det var 20 minusgrader. Vi skulle vara här och åka skidor. Så nu får vi komma tillbaka i andra omständigheter. Med grabbarna, vi kör lite brännboll. Solen lyser. Mycket bra. Yeah, sure. I like my crumble with some custard. Need to find my temple like DJ Mustard. First took, bro, we got adopted. First took, bro, we got adopted. Still on the strip of my singlet. Drop a man like Kate Winslet. If you're paying back, I need interest. If you're paying back, I need interest. Me and you can never be the same. Been stubborn from early. Här vi har vinnande laget. Vänta, det gör va? Du Vem har vi det vinnande laget? Ja,
Jag vinner alltid, för om inte jag har vunnit då man har spelat fel. Aj! Okej, det var allt för vloggen för den här gången. Vi hörs och ses nästa vecka. Ciao! Everywhere I go, I got the vibe on me. First class, we could take a flight for free.